Hej och varmt välkomna till ännu en, en inspelning med mig, Ivar Kristoffersson och min firma Soul Warrior Energy, Själens krigare. Eh, nu är det dags för en fullmåne igen, den här gången i Stenbocken och det sker den 3 juli klockan 13.38. För fullmånen i Stenbocken ska jag ta en ruina. Uh, det här är då Ing Ingvas den här runan. Och det handlar om uh, uh, ett aktivt tillbakadragande, en inre reflektion. Och Neptunus har precis blivit 30 grad Ing, reflektion, vila, att uh, njuta av och lära sig genom det. Inne. Nu ska jag ta en, ett kvantterokort också. Och det här är två av stavar, två av stavad, stavar. Och då säger den här lilla boken, den här leken finns förresten att köpa från Vattenmannens bokhandel. Men bara från webbutiken. Två av stavar. Eh, det är en process att planera ett projekt och, ska, och genomföra en idé. Vad är det som behöver din tid, uppmärksamhet och ditt tålamod? Mm. Eh, jag har en annan Taronic här som säljs av Silja Småstad som också är jättebra om det är någon som vill köpa den. Alldeles nyutkommen. Svensk. Eh, då ska vi se vad som händer just nu. Och det är förstås massor. Det är, det är alltid nu på Det är verkligen otroliga år vi har här på jorden. Eh, jag ska ta och... Eh, dela den galaktiska signaturen för den här fullmånen då. Och det är Blue Galactic Manke, den blåa galaktiska apan. En av mina favoriter, verkligen. Det eh, galaktiska är ju utvidgning till stjärnorna och kosmos. Och eh, blå är bearbetning under natten och apan är bara... Lek, eh, ha roligt, Vad som ett barn. Och det finns ju en hel drös med planeter Astoridi i lejonet nu som samverkar här för att vi ska våga stiga in i den energin. Apan. Ja, Skoja. Kan man tänka sig. Eh, I den gamla majkalendern så är jag Apa 13. Så att eh, det, det ligger mig väldigt varmt om hjärtat om man säger så. Eh, jag ska ta och dela då. Eh, horoskopkartan. så ska vi ser vad som händer här. Då har vi då solen 11 grader i kräftan och mittemot då fullmånen 11 grader i stenbocken. 11 mästarnumret. Eh, Anligmästare för att kunna förstå kaoset som finns och kunna använda det för sin utveckling. Mm. Då har vi alltså solen här och där är ju Merkurius och en liten bit ifrån också Juno. Mercurius tankar, den mentala budbäraren. Det vi är vid Sirius, moderstjärnan, Isis. Eh, och Juno, äktenskap, eh, balans, att våga visa sig själv i nära relationer, våga ta sin del sätta gränser och sen har vi då månen mitt emot här i stenbocken som ju är den yttre verkligheten som är ansvar, karriär som är eh, allt det där som händer kring och styrs av Saturnus som ligger här nyligen retrograd i fiskarna, 7 grader i fiskarna. Eh, att uttrycka sig och här är ju ändå en förlösning vid fullmånen och det handlar det är som är förberedelse för nästa nymåne i kräftan men också en förlösning av det nyårslöften. Vad var det som du eh, lovade dig själv eller hade som intention vid nymånen i eh, Stenboken eh, Eller vid nyår? Reflektera över det, se vad har hänt och vad händer just nu? Eh, vi har mycket intressanta händelser här på väg och som sker. Eh, det är ju kräftans säsong, solen är kräftan, omvårdnad, det är livet, vatten. Vi har lite för lite vatten, men det är ändå tillväxt här och eh, sen kommer skördetider och så vidare. Eh, det är medkänsla också med sig själv och med livet. Och eh, ascendenten för den här händelsen för fullmånen, ligger på 13 grader, gudinnetalet i eh, vågen. Där finns korvus, eh, stjärnsystem som har med shamanism att göra, häxan och kråkan. Eh, och det handlar om balans, att hitta en harmoni utan att anpassa sig eller, eller förminska sig, utan vara sig själv och följa sitt inre. Mm. En stark nymåne. Och ett utlopp är ju Isis just, som är här i 12 grader i jungfrun, Isis, drottningen, som helade den, den skadade Osiris den fragmenterade man, maskulina energin och osiris är vi demeter, tre grader här eh, i eh, vågen. Och eh, Ceres demeter, eh, handlar om jord. Och här finns det, kommer upp material här kring det omedvetna, kring det som eh, finns i oss efter och på grund av det här patriarkala systemet, matrisen. och det, det här är en stor trion till väster av sedna här. Inre elden som lyfter och sedna som lyfter upp i havens djup. Det här har ju hänt en del där borta vid Titanic till exempel. Och sen har vi Plut och då död på nyttfödelse. Och den här aspekten, Pluto sedna, pågår ju från say, 2021 till 2026. Och i min Patreon-kanal har jag gjort en, en större video om detta. Jag har också skrivit om det i den nya energikalendern som kommer snart här. Och den här, den här strategin hjälper dig att förlösa det som finns kvar i dig kring, ja, inte allt kanske, men en hel del, kring jordning, kring att våga vara här på jorden fullt ut. Och det är ju ett mentalt fängelse som jag ser det. Det är ett patriarkalt system, det fiskarnas tidsålder. Vi har Saturnus här inblandad som är i sju grader i, i både i en textil kraftaspekt till fullmånen men också som styrare av stenbocken. Att ta ansvar men också att hitta leken, kreativiteten som löser upp det här. Och vi har Jupiter i kontakt också. Men också en sextil, men den gången till solen och en trigon till månen. Eh, Förstärkning av den här eh, fullmånen. Och Isis är ju då en fantastisk energi, en feminin eh, drottning som helar. Och, och, eh, där har vi ju då en, en väldigt mycket som sker i lejonet här. Eh, Venus, feminina, kvinnliga, är vid den vilda kvinnan eh, Lilith. Och Mars är vid revoltören Athena, som föddes ur Jupiters huvud. Och han knöt henne väldigt tätt till sig, för han visste att hon skulle stötta honom som far dotter då, men när hon genomskådade det hela så eh, gjorde hon just revolt. Och de här feminina aspekterna som är här, är en hel drös som jag har räknat upp nu, de gör revolt på ett fredligt sätt. Det är inifrån och det handlar om att säga nej, stopp, belägg och genomföra kärlek, tacksamhet, glädje inifrån. Och sen får det reflektera tillbaka utåt. Det är alltså inte strider, krig eller någon energi riktad utåt i första hand. Inte. Vi behöver säga stopp utåt också, ja. Men det vi egentligen säger stopp till är ju någonting i oss själva, eftersom det är en individuell holografisk verklighet. Till exempel de personer som jag skiljer mig ifrån, olika sätt, vänner och äktenskap och annat. Det jag säger egentligen inte nej till dem, jag säger nej till någonting i mig själv. Det handlar om min verklighet, min holografiska verklighet. De har sin, de är odödliga själva på sitt sätt. De har sina saker de behöver säga ja och nej till. Och här är ju då, fullmånen vill ju att du ska ta ansvar för din egen process, stenbocken, din verklighet. Vad du får, och helt, helt, allt det du får från det yttre är ledtrådar till dig. Se budskapen, se medlaren Och är det för mycket så slappna av. Eh, ta tid för dig själv, väldigt viktigt. Eh, lämna det här kontoret, lyssna på kroppen. Och din process är det otroligt allra mest viktiga i den här tiden. För dig. Det är bara du som kan genomföra det här arbetet som leder dig genom nyckelhålet in i den nya tiden till femte dimensionen. Bara du. Och du ska lita på dig själv. Du har mycket med dig. Du ska slappna av. Du ska inte lyssna på, på alla de här rösterna som säger att det inte går och så vidare. Genomför din process. Hitta ditt sätt att handskas med verkligheten. Hitta din förståelse, hitta din känsla för din kropp, lyssna på din kropp. Ditt sätt att visa känslor hela tiden är det du som är centrum. Och det här är väldigt ovanligt i Sverige för att vi är ett sånt, och i världen. Vi är en sån matris där det är ett fängelse här. Med massa med värderingar och regler och grejer kring det här. Att vi får inte, det är fult. Det är fult att tänka på sig själv, det är fult att ta tid till sig själv. Vi ska hjälpa andra, vi ska inte hjälpa oss själva. Och då sitter vi där i smeten. Eh, Enligt mig. Men sen vad jag nu förmedlar och så vidare behöver du bearbeta. Du behöver ta stjärnorna energi med dig och successivt genomföra det i ditt liv. Lyssna och göra den här jordningen av dig här tillsammans med Moder Jord. Och då är vi också i det här med fiskarnas tillstånd. Jupiter här i förlåt, Saturnus i fiskarna här väcker ju upp det här. Var har vi blivit lurade? Var, har vi, var finns illusionerna? Och det är också så att här Neptunus gick ju precis retrograd här den, den 30 juni. Andlig, mer inåtvänt uppvaknad, bland annat kring din fysiska kropp, men också kring den andliga utvecklingen här. Och här finns en fantastisk aspekt i Pluto, en sextil, som pågår typ hur länge som helst. En hjälpsam aspekt, men när Pluto är med så är det ju död och på nytt födelse. Det är en förändring av fiskarnas tillstånd i det här fallet. En djup förändring av vår förståelse för världen. För verkligheten, eftersom Pluto är tillbaka i stenbocken. Eftersom vi sitter i järnkontrollsystemet så räknar man att det händer saker och ting. Det händer stora saker och ting just nu. Norden är också på noll grad här i eh, skorpionen och eh, oxen. No Nollpolitisk energi. Möjligheter till tidssprång och eh, kvantsprång och så vidare. Eh, förä Stora förändringar är på väg här. Vilket är ditt, din livsväg? Vilket är ditt öde? Och det är bara du som kan svara på det. Eh, vad vi behöver ta ansvar här för är ju att säga stopp till att vi Eh, besjäls på energi i det stora hela, från fiskarnas tidsålder, från patriarkatet, så lever vi som typ slavar här på jord enligt mig nu. Och nu måste du bearbeta det här, ta hand om dig i dig. Och hur ska vi då kunna hitta ur det? Jo, vi behöver säga nej till alla energitjuvar utanför oss själva. Och det innebär att vi säger nej till någonting där vi anpassar oss till energitjuvarna eller där vi ger för mycket av oss själva och så vidare. Vi behöver säga nej och visa det inifrån och ut till det här systemet. Och Vi behöver rena vår energi och hitta vår energi. Och hur ska vi kunna göra allt detta nu då? Jo, genom att lyssna på vår kropp och vår själ och vår intuition. Och det gör vi inifrån själva. Säg nej, gå vidare. Säg nej, gå vidare. Du behöver göra en energirening varje dag, som jag ser det, utav dig själv, utav ditt system. Och hänger du upp det på andra utanför dig själv, skyller du på andra, då är det någonting i dig som är i... tokigt. Då har inte du förstått det här livet på jorden, enligt min uppfattning. Eh... Jobba vidare och lita på att ju mer du kommer i samklang med dig själv och Moder Jord, desto mer får du support av universum. Vi har så här i Oxen, som verkar här för frigörelse, andlighet i materia, även ekonomisk frigörelse. Och jag har insett här att jag har egentligen inga problem att manifestera pengar, men jag kan inte behålla dem för att jag är inte rädd om min energi. Jag anpassar mig, jag är förhjälpsam, jag går in i relationer och så vidare som inte är bra. Och så tappar jag mitt energiflöde, så tappar jag mina pengar och så kommer jag ner i det där hålet och så kommer jag ur det. Och så går det så här och just nu är på väg ur det här stora mm. hålet på vissa sätt med Lisa och det mentala. Och det är väldigt intressant att det handlar om energin. Alltså jag behöver, för att kunna behålla pengarflödet så behöver jag behålla min energi i mig själv. Pengar är energi. Och inte ge iväg saker och ting. Inte som, tidigt, som jag gjorde nu då i den här sista relationen. Jag längtade fortfarande efter att få bekräftelse utifrån, få kärlek utifrån. Det funkar inte. Punkt slut för min del. Och sen är det då att ta sina steg och säga nej till sig själv och våga genomföra förändringar i sitt liv och hitta sig själv igen och igen och igen. Och eh, jag har också genomfört nu väldigt mycket kring min kropp och hittat mig och det är stora förändringar på gång. Jag är jätteglad verkligen. Jag har börjat dansa igen. Jag har börjat leva som jag inte har gjort på fem, sex år. Det är fantastiskt verkligen. Så jag får acceptera att det går lite upp och ner så här. Och då kan vi titta på den här kartan. Just den här tiden vid nymånen här så sker ju väldigt stora eh, saker med vår inre och yttre verklighet. Och vi har ju också plyterkvadratur till Norden. Det här som ställer saker och på sin spets. Också under väldigt, väldigt lång tid. Fast inte så långt som, som Sedna. havsgudinnan, utan plyterkvadratur norden pågående 2023 kan man säga. Slutar i december någon gång. Och vill verkligen att du ska hitta rätt i din livsväg. Och det är bara du. Som genom ditt inre arbete, din förståelse, din avslappning, din kärlek till livet. Som kan genomföra och förstå din livsväg. Och det är därför jag inte berättar så mycket om det hela. För att jag vill att du ska hitta dina svar. I dig. Och tro på dem. För att din tro avgör sen din yttre verklighet också. Det är wow kan jag säga. För att den, vi har en förmåga att förändra allting inifrån. Det som är det fina, men det är oerhört mycket att ta hand om. Det är mycket kramade fiskarnas tillstånd, det är alla de här religionerna som har lurat oss, hållit oss kvar, stulit vår energi och så vidare. Men se det nu inte som att det onda är där ute, utan det, är, det här handlar om dig. Det handlar om att säga nej. Och i det här universumet så är den, den högsta Eh, möjligheten, eller något, i alla fall den fria viljan är, är högst. Ingen kan gå emot din fria vilja. Och det är därför det är så viktigt att säga nej till energislöseriet och säga ja till dig själv. Ge dig tid, var med moder jord, ta hand om dig själv, solbad, semester dans eller vad det nu än är, lek med barnen eller lev, njuta av livet. Det här livet på jorden är menat, vi ska njuta av det, vi ska vara i glädje, tacksamhet, vi ska ha eh, roligt också. Och det har, det har varit så kämpigt att komma igenom alla dessa hinder och vi är nu på väg att göra stora genombrott. Det är magiska dagar och tider och här. Och det finns en annan aspekt som är också otrolig här. Det är Pluto igen, den här underjordens konung. Eh, död på nyttfödelse, fågel Fenix, här, som har så stor kraft. Pluto är i en sextil, en hjälpsam aspekt till Neptunus. Ja. Ända från, 20, 20, ja, från 2020 ungefär till 2033. 13 år. Förändring. förändring av det andliga, av det religiösa, förändring så att vi kan hitta one, Neptunus i fiskarna. Och förändring så att... Och Pluto i eh, stenbocken. Och sen går ju de ju in då. Pluto i vattemannen nya tiden. Och eh, förändringen, revolutionen, friheten successivt. Och Neptunus går in i väduren, nystarten. För det andliga. På ett annat sätt än vad det har varit. Med alla de här yttre reglerna och bestämmelserna och allt vad det är. Eh, och då så händer också nu, alltså 13 år med en astrologisk aspekt. Det är rätt mäktigt. Det är, är gudinnetalet igen. Tack. Eh, det är också väldigt mycket som händer nu framöver här. Fullmånen förlös det så mycket du har i dig själv. Våga visa, våga känna. För att det kommer stora energiskiften här, bland annat att Norderna går in i vågen och går in i väduren den 12 juli. Det är ju inte alls länge till dess. Eh, och eh, det här är ju... några noden i väduren är revoltenergi. Och då är det här viktigt att vi har den här revolten inuti, att vi har bearbetat och håller oss till den holografiska sanningen att det är en spegelvärld och inte ger sig ut och slåss på gatorna. För det kommer att ske. Det kommer att bli revolter i det yttre också. Men den stora, men den leder ju till våld och våld är inte vägen. Vägen till fred är fred. Och att sätta gränser. Eh, och Sen kommer Norden vara, Norra Norden var i väderdjuren och Södra Norden i vågen ända till, eh, till och med 2024. Och eh, sen händer också Venus här. Är på väg upp mot slutet av lejonet och där kommer Venus att bli retrograd den eh, 23 juli. Hjärtats öppning, Venus. Att, och det är ju lejonet som har så mycket med hjärtat. Vad vill du? Lyssnar du på ditt hjärta? Lever du efter det, det du är här för att göra? Lever du i din yppersta personliga möjlighet? Eh, och sen går Venus tillbaka från och den Venus vänder sig tredje vid den kungliga affischstjärnan Regulus som är kungen och drottningen, lejonets hjärta. Och sen går Venus tillbaka till mitten på lejonet. Och till en stjärna i stora björnens alfastjärna, Dubbe. Stora björnen som är orädd och eh, som har en väldig förmåga att leva här på jorden. Eh, och här finns ju just nu, eh, det är alltså en som det kallas en skugga. De, de här planeterna som är här nu, Lilit, Venus, Mars och eh, Athena är ju i det här området där Venus kommer att vara retrograd. Venus var retrograd senast i, ja, det minns jag inte riktigt vad det var faktiskt, var det i stenbock, men sen var det i, nej det var det inte, men det, det var tidigare, för två gånger sen så var det i, i tvillingarna, Den här mentala förändringen. Och där har ju också både Merkurius och Mars allra senast varit retrograd. Men Venus i lejonet, retrograd 23 juli till om det var fjärde september eller något sånt där. Och samtidigt då 23 juli kommer och går retrograd i den eh, i väduren. Och hela inte bara den maskulina energin utan också vår förståelse för jaget. För det sanna egot att våga vara dig själv. Ego betyder på latin jag är. Eh, så att stora stora saker är på väg här och sker. Och just de här dagarna i kring fullmånen här, så har vi magiska energier med noderna i nollgrader och så de här aspekterna till plyton. Så att eh, ta väl hand om dig själv, ge dig tid, njuta sommaren eh, och gör jobbet inuti dig själv. Det är livsviktigt för dig och för alla. Eh, jag tackar också för allt stöd, all support jag är ju här på jorden som vägvisare, men också genom mitt liv. Ni har ju sett att jag inte mått bra. Tack att ni har sett det och att ni också ser att det finns en möjlighet att komma igenom det som belastar oss. Och en väg är ju att följa energierna. och då har vi ju energikalendern som finns att köpa här. Följ månen till början och jag gör jobbet helt enkelt i dig själv varje dag. Eh, energikalendern finns att köpa fortfarande av mig, Pris. Eh, beställ om du inte redan har den. Det kommer en ny nu på väg. Det är release den 19 oktober. Du kan förbeställa den här nya 2024 års energikalender för själen. Eh, och du kan anmäla dig till workshop i Norrköping 19 augusti. Förbeställning gör du via Siljans Måsa. Vi behöver ha in eh, ekonomiska resurser för tryckningen av den här. Och eh, ni som förbeställer kommer få ett vykort med vår dedik dedikation på. Det var ingen möjligt att skriva böckerna av praktiska logistiska skäl. Men alla som förbeställer, det kommer få ett vykort där vi skriver en välsignelse till vi tre som är författare. Och eh, ni kommer också att få en unik video om som vi ska spela in här precis efter fullmånen. En video om astrologi och om läget inför hösten och sommaren och så vidare. Eh, nej, framför hösten då. Eh, så att förbeställ. Och eh, sen ska jag tacka alla som är mina Patreon-sponsorer. Stort, stort tack. Det har hjälpt mig oerhört i den här förändringen som jag talade lite om innan. Att jag har egentligen inte så svårt att manifestera, men jag är väldigt tacksam. Det har hjälpt mig att överbrygga de här, den här svåra tiden i mitt liv. Jag har fortfarande kvar stora svårigheter, så här sätter jag är väldigt tacksam. och Jag försöker ge så mycket som jag kan till er. Eh, bland annat budskap varannan dag, skrivna. Eh, videos om stjärnorna, stjärnförraser, speciella som inte finns någon annanstans. Eh, och att du kan få vägledning. Personligt horoskop om du är sponsor. Så att passa på att bli sponsor eh, och lär dig mer om dig själv. Eh, ja. Det en, och sen... Eh, eh, ta tag i det i ditt liv som du behöver förändra nu för att du ska genomföra ditt nyårslöfte. Eh, var rädd om dig. Njut av vädret, njut av sommaren. Vi jobbar vidare och vi har roligt. Tack!